Jag styr laddningen av elbilen med hjälp av en Tesla Wall Connector version 2. Jag använder den seriella porten i laddaren som är offset för att koppla ihop flera laddare för lastbalansering. Efter en del reverse engineering lyckades vi kommunicera med laddaren och kunde ställa in strömstyrkan som laddaren får leverera till bilen beroende på elpriser och solproduktion. Men det finns en hel del andra laddare som använder modernare kommunikationsprotokoll. Vi tänkte att vi skulle testa några och vi börjar med den minsta modellen från Citec. Hur går det, Loke? Hur gött det är? Trevlig. Ja. Det verkar svårt det här, vi klipper i kartongen. Vad är det? Den apparaten som låtsas vara en elbil. Snyggt va? El. Bil? Det låtsas vara en elbil som man kan använda för att testa laddare. Mm. Schysst då. Men det typ 1, typ 2. Lyckas du? Den är på tur. Oj. Nu går. Kolla en Citec Mjolgo. Härligt. Hej mamma. Det är en laddare till elbilar. Det är spännande, Luka. Du kan testa det jag gör funkar. Mm-hmm. Ja, du kan testa. Det är superbra. Ja. Tack. Elbil. Citec Mjolgo är en säker och smidig trefas 11 kW laddare som man kan ta med sig i bilen. Den kopplas in i elnätet via ett CEE-uttag. Det är perfekt om man har behov av att kunna ladda bilen på flera platser, som hemma och landet till exempel. Då det räcker att installera ett CEE-uttag istället för att köpa flera fasta laddare. Mjolgo kan styras via Citec-appen och kommunicera då via BLE, men den kan även kopplas till Wi-Fi. Schemaläggningen av laddningen är perfekt om man råkar ha en enklare elbil utan inbyggt intelligent laddning. Citec har ett eget molntjänst, men det är enkelt att låta Norden koppla sig till en annan OCPP 1.6 backend genom att sätta BLE-karakteristik OCPP Endpoint med hjälp av Lightblue till exempel för iOS efter att man har parat ihop telefonen med Norden. Och ja, det funkar.